Här har vi en skada som är alldeles för stor för att bryna bort. Och därför så ska vi slipa den här yxan. Om slipstenen är oval så är det svårare att ha kontroll på slipningen. Den här slipstenen har stått i vatten och luckrat upp stenen. Och därför är den oval. Ta ett järnrör, vanligt järnrör. Och så jobbar jag, håller den i en 45 graders vinkel. Jag har ingen exakt. Att den håller den lite snett emot stenen. Jag ritar på ägglinjen med en tusch. Det är för att ge en anvisning eller eventuellt justera ägglinjen. Och det innebär inte att man måste slipa bort hela det här som man ritar på med tuschen, utan det bara ger en referens. Nu formar jag ägglinjen i 90 graders vinkel mot stenen. Ja, och här ser vi den platta som blir och att skadan är nerslipad. I normala fall så brukar inte jag använda vinkelmätare, eller det gör jag i princip aldrig. Men det underlättar om man aldrig har slipat yxa förut. Och i detta fallet var det mellan 25 och 30 grader. Och då vill jag öka på den, för 25 kan vara lite väl tunn äggvinkel. Det är bra att få en bekväm arbetsställning. Och tre saker är att man står stadigt med benen. Och att man håller in armarna mot kroppen för att få stöd. Och att man håller ner axlarna. För det är lätt att de åker upp och då spänner man sig och då blir det obekvämt. Jag tuschar slipfasen för att få en utgångspunkt för att se vad det är jag har att slipa i början. Det är inte alldeles nödvändigt, men det kan vara en liten hjälp. Här ser jag nu hur slipningen tog. Jag slipar med fördel med mot, där slipningen går mot mig. För då gör det att jag kan koncentrera mig på att hålla riktning på yxan. Om man slipar med rotation, slipningens medrotation. Då lyfter den på yxan och då måste man lägga energi på att trycka ner den samtidigt. Då. Man behöver inte slipa färdigt på en sida helt klart. För att lättare få en symmetri så kan man vända, gå fram och tillbaka. Sen när jag ska lägga an yxan, då är jag också uppmärksam och vaksam på en relation till andra delar på slipmaskinen. Så jag håller en, hittar en slags linje så hela tiden går tillbaka med. Och så är det viktigt också att man har ett bra grepp innan man lägger an yxan mot stenen. Så att man inte behöver ändra på det greppet. Så att det är greppet och en fixlinje som man bör hålla fokus på. Så kan man vända upp äggfasen och titta på. Så man hela tiden går tillbaka till samma utgångspunkt sen. Thank you.
Om man känner att råägg över hela ägglinjen, då har man slipat färdigt. Här ser man nu spår efter slipstenen och äggfasen är konkav. För att få en ägg som håller och jobbar bra så bör den vara, äggfasen vara rak eller lite konvex. Och för att få en rak, plan äggfas så kan man slipa äggen diagonalt över stenen. När jag slipar diagonalt så ändrar jag riktningen eller positionen på yxan 4 gånger. Och så försöker jag slipa lika länge i varje position. Och till slut så ser vi ju att kan vi se att de diagonala sliprännorna ligger över hela slipfasen. Och då är slipningen klar. Jag brukar nöja mig med 2 vattenbrynen. Som har 2 olika kornstorlekar. Och det första som jag har, det har en kornstorlek på 1000. Och slutbrynet har en kornstorlek på 8000 korn. Det sista slutbrynet som jag pratade om, det motsvarar ungefär som striding med en läderrem och någon polerpasta. Vad man gör med bryningen, det är egentligen detsamma som med slipning, fast det är man själv som står för kraften där, kan man säga. Så syftet är att få bort, med bryningen är att få bort råäggen. För är den kvar, så när man hugger sen, så kommer den snart brytas och då får man en brottyta i ägglinjen. Så därför den ska bort. Och den försvinner i princip bara när man använder slutbrynet.